Idag i Träffa en e-worker har vi med oss Eva i Malmö. Eva, vad arbetar du med? Jag jobbar som competence manager. Det innebär att jag matchar kundens förfrågan med konsultens kompetensprofil. Och när du då får in en profil, vad är det första du kikar på då? Jag kikar på motivationen. Jag vill se att man har skrivit en motivation som matchar uppdraget. Så lägg lite krut på det. Kolla vad som uppdraget innebär. Om det finns någon speciell vinkling på uppdraget som man kan plocka upp mot konsultens bakgrund. Matcha helt enkelt ordentligt motivationen mot förfrågan. Om man kommer så långt att man kommer på intervju, vad är dina tre bästa tips då? Ja, men det första är att vara förberedd. Läs på om både företaget och deras visioner och vad de gör och kolla också ordentligt igenom uppdragsprofilen igen så att du kommer ihåg vad det är det handlar om och om det var något speciellt som de letade efter. Det andra är ju då att komma med konkreta exempel som svar på intervjuarens frågor. Håll det kort och var konkret i dina svar helt enkelt. Och det sista är ju absolut att komma i tid så att man inte går in där stressad och känner att man är i underläge redan när man kommer fram. Utan kom i tid och ta lite lugnt innan istället. Bra tips Eva. Hur gör man för att komma i kontakt med dig? Ja, men kolla upp mig på LinkedIn. Det är bara att adda mig. Tack.